Härligt. Snön är borta. Idag är det vårkänslor i luften med lite sol. Och jag tänkte fortsätta att prototypa vår grillplats som vi är i ordning här jämte odlingarna. Och det vi har fått tag i nu, eller som har kommit på posten, det är det här som ska upp också. Ja, vi har ju lite skönare väder nu än förra videon då det var snö och så. Fortfarande så har det varit en 4-5 minusgrader på natten, men nu börjar det bli bättre, så snart är det ännu bättre grillväder helt enkelt. Och vi håller ju på att prototypa just det här med att prova saker och inte säga att det är statiskt. Det är någonting som jag behöver lära mig i alla fall. Att man provar sig fram och tänker sig att det går att förändra. I hagen så går ju hästar och kor och sådant. Och de vill vi inte ska gå in här där vi har grillplatsen. Så därför tänker jag dra om stängslet här nu. En bit in här. Och göra en avgränsning så får vi se hur det blir. Och gäller ju att tänka att det behöver inte vara statiskt även om man slår ner rejäla stängselstolpar och så här. Utan det är någonting som man kan förändra. Så jag tänker ta väck de här stängselstolparna här och öppna upp så vi får en yta som vi kan använda här. Plus att det här, ja vad är det nu egentligen som har kommit här? Är det ett stort paddelrack? Paddelrack, eller paddel är ju så populärt. Nej, det är faktiskt en ordentlig grillställning som vi tänkte ha här vid den här grillplatsen. Så den tänkte jag montera upp också. Men jag tänkte först att försöka dra om stängslet här så får vi se hur det blir. Har en tanke om att vi skulle kunna ha en öppning här någonstans så man kan ta ut hästar och så från denna hagen och så gå upp till stallet där. Och frågan är hur det kan passa då i storlek var den ska hamna. Thank you.
dags att sätta upp lite isolatorer. Jag har tagit ett vetbyrör och sen har jag skrivit lite olika mått. Tycker det ser snyggt ut om stängslet är någorlunda jämnt, så att säga, att det går rakt. Och just vid den här biten så har vi en lägre isolator också, en lägre tråd för vildsvinen så att inte de ska komma in till odlingarna. Brukar jag vända på det. Och så tar jag en isolator. Så sätter vi den här ungefär i den höjden där vi det gröna. Och så vänder man på den. Då har vi en isolator och sätter här också. Sätter ungefär på 50 cm här under tråden på det här stället. Och så sätter vi ungefär 90, strax över 90 här på den övre. Det passar våra Highland Cattle. Så där. Och så har vi en sväng för att få in isolatorerna. Handarbete. Utegym, om ni vill kalla det så. Jag tycker om att slå ner stolparna istället för att trycka ner med maskin. För de brukar bli stadigare, tycker jag, när man har slagit ner. Jag vet inte vad det blir för skillnad, men jag tycker det blir skillnad när man använder slägga och slå i. Så den släggan vi har, den väger 5 kilo, tror jag. Så hittar man bara den rätta svingen så får man ju all kraft igenom klubban och så ner i marken. Sen tycker jag de blir stadigare. Så försöker jag slå ner dem ordentligt så att jag vet att jag får ner dem en bit så. Här kör vi tryckimpregnerat. Det har vi kvar. Annars vill vi gärna använda ek. Har vi börjat att göra, men nu har vi tryckimpregnerat och det har inte alltid funnits ek att få tag i ekstolpar. Vi har en lokal såg som sågar ekstolpar, men de tar ofta slut. Och det är ju så att ekstolparna, de håller ju bättre än de här tryckimpregnerade, så egentligen så borde man ägna sig mer åt att ta fram lagom stora ekstolpar som håller länge. Men nu på med lite isolatorer här, så blir det nog bra vid den här grillplatsen. Här skulle jag egentligen vilja haft en isolator med hjul på, ett sånt, en hörnisolator med hjul på, det tycker jag om i hörn. Men nu hade jag ingen sån, så nu får det bli en vanlig isolator så länge. Så kanske vi byter sedan eller sätter dit en annan typ av hörnisolator. Men jag tror det ska gå bra här, för det blir bara en kort bit runt grillplatsen här, så det ska inte bli så spänt förhoppningsvis. Värre om man har en lång sträcka där man drar åt och spänner, då är det inte så dumt med hjulet som kan snurra upp. Likadant så är det ganska lätt att häkta av om man behöver lite extra för att ta väck, för att öppna, för att kunna komma ut i skogen eller någonting sådant. Då är det bra med en hjulisolator i hörnen. Funderade jag lite på vilken sida om stolpen jag skulle sätta isolatorn. Jag brukar ha det på insidan mot hagen. Men i det här fallet så har jag ju satt dem där för att det blir ett hörn så. Då vill jag ha dem på insidan där. Och så kommer det bli likadant på stolpen bakom mig, så jag sätter den nog på samma sida här. Annars hade jag nog gått över och sett
Om stängslet hade fortsatt här så hade jag nog gått på den sidan istället. Får anpassa lite efter de lokala förutsättningarna. Helt enkelt. Två stolpar kvar. Men det är ju också att det blir inga 90 graders hörn här egentligen. Utan det blir trubbigare vinklar, så blir det inte så sån påfrestning på hörnstolparna. Det är bra. Och som sagt var det en väldigt kort sträcka här som det här stängslet blir. Så man behöver inte spänna superhårt heller. Bara det ser snyggt och sträckt ut så blir det nog bra. Frågan är om jag inte ska byta den stolpen där. Där ska jag ha öppning också. Ja, men då klipper vi väl den här tråden så vi kan dra om den, tänkte jag. Ska det vara tillräckligt med tråd så att vi kan spänna in den där också. Annars så bara klipper vi här och så skarvar vi i den sedan en bit bort. Så får vi se. Tänkte jag att jag skarvar ihop de här två med en gripple. Ja, en gripple. Det är en sån här pryl. Ett varumärke som heter gripple egentligen. Men där är det ju att man, om man stoppar in tråden från ena hållet så kan man liksom inte dra tillbaka den. Och det är små pilar här, så att om jag drar in den så här, så kan jag inte dra tillbaka den ut. Jag kan bara dra den däråt. Så nu sitter den fast på den där. Och sedan så kan jag ta andra sidan och göra så här. Jag tänkte jag sätter en gripple här nu, för då kan jag använda den för att spänna också om man vill det. De är rätt dyra, men ibland kan man väl undan sig lite, annars så går det ju att göra vira så också och få bra knutar. Men tänkte jag ta en gripple här. Oftast så sätter jag nu mer en gripple i ena änden så man får en bra ögla. Och i andra änden så brukar jag sätta en trådspännare, för då kan man lätt spänna, lossa tråden lite om man vill lägga ner stängslet för att kunna komma in i skogen eller sådana grejer. Har man gripple och hela tiden tar hem så att det är spänt, så blir det till slut jobbigt om man skulle vilja ta väck stängslet av någon anledning, att man behöver komma åt och liksom ta undan stängslet. Då är det rätt skönt att ha en spännare, och sen så kan man på vårkanten när man går över stängslet, så har man med sig en skiftnyckel, så kan man dra åt det lite, för
värme och kyla gör ju att allting töjs och expanderar, så att det skiljer sig efter årstiderna hur spänt stängslet är. Men det här blir bra. Så där ja. Nu är själva stängslet runt vår grillplats här i ordning. Har två stolpar att plocka upp, och då tänkte jag använda den här som är en stolpuppdragare som bygger på en byrålådeeffekt på den här. Den här går runt själva stolpen. Stolpen går här. Och sen så när man drar så nyper den runt stolpen, och så har man den här att böja med som går upp. Så har jag en liten planka här, eller en bit formplyfa som kan vara bra att ha, så att inte den här gräver sig ner i marken. Och så sätter man den runt så här, och så är det ju bra om man ser till att den nyper ordentligt från början. Sådana här stolpar är inte så himla knepiga att få upp, men har man gamla ekstolpar eller stolpar som är oformiga så kan det ta emot rätt mycket mot kanten när man ska upp det. Men den här fungerar perfekt då när man ska ha upp en stolpe. Så här gör man bara. Ser man att den kommer ner ordentligt. Och du behöver knappt använda någon kraft alls för att få upp en gammal stolpe. Ja, det är smidigt med stolpuppdragare. Det är ju frågan. Var detta ett paddelrack eller vad var det nu? Det är dags att öppna. Eldmark.se står det på det. Se om vi kan se vad som finns i. Det var ju en låda. En liten kaffekittel. Var det den? Titta! En rostfri kaffekittel. En grillgaller och stekhällsring står det. Nu var det ju bara grillgaller i den här denna gången. Men de har stekhällsringar också. Tanken är ju att det ska bli smidigt. Vi ska inte behöva fundera, utan vi ska bara kunna komma ner här och grilla. Och likadant om vi har besök, om du kommer på besök och så. Så ska vi kunna grilla lite. Ska vi se om vi har fått rätt modell. För det finns olika modeller. Det här är för kaffekittlen, så att man kan ha den ovanför elden. Det här var instruktioner för de olika varianterna här faktiskt, som det står. Fäste för cementring. Rör på mark, fäste för träram, och så är det då markkrysset som vi har. Ja, men det här ser väl stabilt ut, som Dr. Alban skulle sagt. Här har vi ju själva markkrysset. Det är väl inga konstigheter. Sådär. Ja, men så här blev den. Markkrysset, den här är ju bara instoppad där då. Och så har jag skruvat fast själva bommen upp. Kan man kalla det för bom, mast kanske. Och här var en skruv, eller en sån, så att man kan ha vilken höjd den skulle vara på. Så nu, om jag har elden här emellan de här benen här. Och sen kan man föra ut den utanför, eller ta in den.
Jag har sett att det är en del som använder sådana här lite finare teflonnät om de ska grilla saker som inte ska gå igenom här. Så nu får vi väl prova att sätta den vid vår lilla grillplats. Ja, men nu har jag satt dit den. Nu ligger den i stenringen här. Man kan få över den där över elden. Och tar man här och trycker tillbaka den så kan man lyfta. Släpper man så är den tung i framänden. Och då hamnar den på den platsen. Och så kan vi svänga bort den från elden här. Gick inte riktigt så långt ner med hur stenarna är just nu. Vi får trimma in det sedan. Så kan man ha det utanför. Och så kan vi sätta i den istället. Den. Sätter den här ringen på. Så. Där. Och så går det att ha en kaffepanna över istället. Ja, ja. Så. Då har vi kommit lite mer till grillplatsen. Jag tänkte att jag tog mark. Det var för att man skulle kunna flytta på det. Och sen så tänkte jag just det här att man kan ju sätta en båge eller någonting här så att den inte tippar. Det går ju att stoppa in det här röret in i elden också om man vill det. Men det ska nog fungera det här. Perfekt. Samla ihop lite ved. Så får vi väl ta och grilla en korv kanske i Sundhult. Men eftersom inte, det här är ju inget matprogram just nu så att jag säger hej hej från Sundhult.